–2021 blev året då rapvärlden i Sverige skakades rejält. Giganterna inom genren i popularitet blev omskrivna för flera uppmärksammade händelser. Einar, som har varit Sveriges mest spelade artist, mördades brutalt när han sköts ihjäl utanför sin bostad i Hammarby Sjöstad i oktober. Han var misstänkt för flera grova brott när han avled. Rapparen Adel var med Einar när han dödades och ska också blivit beskjuten vid samma tillfälle. 2 veckor tidigare ska Einar, Adel samt rapparen Z som var med i Netflix-serien Snabba Cash varit inblandade i en grov misshandel när en man blev allvarligt knivskuren på Norsen Chow. Efter allt detta så har Z under 2022 blivit gripen och sedermera anhållit som misstänkt på sannolika skäl för grovt vapenbrott i en lägenhet tillsammans med 2 andra män. Z har dömts för en rad brott tidigare och riskerar ett flerårigt fängelsestraff om man åtalas och fälls för detta brott. Adel blev häktad samt fälld för grov fridskränkning under 2022. Adel dömdes till 2 års fängelse i tingsrätten för att ha slagit sin flickvän och hennes syster blodiga. Den kände rapparen Drelo har av polisen kopplats till det kriminella gänget Husby Hyenor. Abs, en medlem i Husby Hyenor, blev fälld för ett uppmärksammat mord som skedde framför mycket vittnen klockan 15.30 efter en jakt genom Husby centrum den 31 maj 2021. 3 andra personer som kopplas till gänget friades dock för sin misstänkta inblandning i mordet. Drelo nämnde de misstänkta i flera av sina låtar och musikvideos såsom Sveparen och GoPro. Den 18 augusti 2021 gick 27-åriga Drelo och flera andra män in i butiken med Akalla-direkten där de tog cigaretter, snus och godis för över 5 000 kronor utan att betala. Butikens personal som först uppgav att de blivit rånade och hotade till livet tog senare tillbaka sina uppgifter. Drelo fälldes trots sitt nekande till 1 års fängelse för rån. I slutet av 2021 har det länge gått rykten att Drelo ska lägga ner sin karriär, vilket han sedan bekräftar på sin Instagram. Tjo folket, jag lägger ner min musikkarriär för att fokusera på det som är bättre. Kommer fortsätta mitt kreativa arbete men på andra sätt. Tack! Drelos planer på att lägga ner musiken hade cirkulerat under längre tid. Innan detta under en period tog han bort sin Instagram. Efter sitt uttalande försvann även rapparens musikvideos från YouTube och sedan plockades bland annat albumet Flawless ner från streamingtjänster som Spotify. Men det blev inte det sista vi hörde från Drelo. Den 6 april 2022 kommer nyheten att Drelo åtalas mot sitt nekande för grovt vapenbrott samt vapenbrott. Enligt åtalet förvarade han en halvautomatisk pistol helt öppet i sin lägenhet och åklagaren bedömer att vapnet innehafts i en kriminell miljö. Denna händelse ska ha varit under 2020 vid 2 separata tillfällen då en husrannsakan utfördes i hans lägenhet. Det återstår att se om han blir fälld för detta och i så fall riskerar han ett fängelsestraff på flera år. 28 personer döms under 2021 i det stora gängmålet kring Vårbynätverket. 2 av huvudpersonerna är rapparna Yasin och Haval. Yasin dömdes för att ha försökt lura en minderårig Einar in i en kidnappningsfälla från en musikstudio i slutet av mars 2020. Domstolen anser att han har tagit emot en krypterad enkrottelefon för just det brottsliga ändamålet och att han har samarbetat med den tidigare ungdomslagspelaren i fotboll, 24-åriga Ilja Jurkovic, kring planerna. Jurkovic pekas ut som en kapten i Vårbynätverket. Yasin dömdes till fängelse i 10 månader för förberedelse till människorov. Fängelsetiden uppgår därmed till 1,5 år i och med att han genomförde brotten under villkorlig frigivning och att han hade 8 månader kvar att avtjäna för en tidigare dom. Yasin har nu avtjänat sitt straff sedan några månader tillbaka och vill ta fallet i högsta domstol för att bli helt frikänd. Efter det misslyckade kidnappningsförsöket i mars 2020 med Yasin så vände sig Vårbynätverket istället till en annan artist, Haval.
När den kidnappningen senare genomfördes i april enligt domstolen. Haval lockade fram Einar men var inte med i lägenheten, skriver tingsrätten. I lägenheten blev Einar bakbunden, skadad och förnedringsfotograferad. Därefter var Haval delaktig i att ha transporterat målsäganden i syfte att denne skulle hämta och till gärningsmännen överlämna ett vapen och 2 guldkedjor enligt domstolen. Haval dömdes till 2,5 års fängelse i tingsrätten och hovrätten för medhjälp till människorov och medhjälp till rån. Enligt uppgifter kan Haval bli frisläppt redan nu under sommaren. Flera andra populära rappare har varit misstänkta, blivit åtalade samt fällda för olika grova brott. En rappare dömdes för grovt vapenbrott till fängelse i 1 år och 8 månader samt var misstänkt i en mordutredning gällande en gängkonflikt. En annan välkänd rappare var misstänkt och greps i samband med en skottlossning. Han kan i förundersökningar samt på social media kopplas till och ha nära band med en gruppering som är misstänkta i 6 mordutredningar samt flera mordförsök. Man kan mer eller mindre säga att toppskiktet av rappeliten och Stockholm har slagits ut på olika sätt. Vissa tycker att rap om sådana här saker är en självuppfyllande profetia, att negativitet lockar till sig negativitet. När ni hör detta, gör ni några egna kopplingar eller drar några egna slutsatser om vad detta beror på och vad det var som gick fel? Samtidigt som detta har skett inom hiphop kan vi konstatera att det skedde 151 skjutningar på 151 dagar. Över 30 personer har redan fått sätta livet till i dödsskjutningar där majoriteten kopplas till gängkriminalitet. Utöver det så har flera blivit allvarligt skadade. Det eskalerande skjutvapenvåldet visar inga tecken på att lugna ner sig utan snarare tvärtom. Dubbelt så många människor har blivit mördare under 2022 än under samma 5 månader tidigare år. När den här normen att använda skjutvapen blir cementerad i storstäderna i det gäng som finns där så kommer det förr eller senare leta sig till de mindre städerna, vilket vi nu ser tydliga tecken på. Kalmar är en av de städerna som sticker ut. Från att det i princip varit helt befriad från skjutvapenvåld kan staden under bara 2022 räkna till 9 skjutningar. I dessa har 3 män dött och en har skadats. Även Eskilstuna sticker ut när det gäller antalet skjutningar. Där har det varit skottlossningar 15 gånger i år, vilket kan jämföras med hela 2021 då 12 skjutningar registrerades. En annan stad som sticker ut är Örebro, som under maj månad fått hantera 3 mord i den kriminella miljön. Vi på Crime Sweden kanske är naiva, men vi gör det vi gör för vi tror att i det långa loppet kommer det gynna alla människor och samhället i sin helhet. Om folk vaknar upp och slutar gömma sig för den brutala verkligheten som vi har idag i Sverige, så kanske någon med makt att ändra på det faktiskt gör någonting istället för att göra det som nästan alltid händer. Mycket gnäll och klagomål, men ingenting händer. Och det är därför vi ibland väljer att visa grova våldsbrott och offer och gärningsmän, för att man ska förstå att det här är riktiga människor och det här händer ute i vårt samhälle hela tiden. Det är inte bara statistik och händer i fantasin, utan vi måste sluta låtsas och faktiskt ta tag i problemet och göra någonting. Och exakt vad det är, det vet vi inte, men någonting måste göras, eller mycket måste göras, och det måste göras nu och det måste ske under en längre tid, men vi måste agera för att få någon ändring på den här spiralen eller utvecklingen vi ser idag. Vad tror ni?